Hej allihopa! Hallå! Vad är det för månad? Det är december. December. Det är vinter. Det är kallt ute. Snart är det jul. Snart är det jul. Och titta! Titta där! Titta vad vackert! Det är julbelysning. Julbelysning. Vi ska promenera och titta på julbelysningen. Häng med! Det här är mina grannar. De har det jättefint. Det är ljusnät. De har dekorerat huset med ljusnät. Det är en ljusslinga i trädet. Ljusslinga i trädet. En julstjärna. Många julstjärnor i fönstren. En ljusstake. Många ljusstakar. Juldekorationer. Titta vad vackert! Ljusslingor. De har ljusslingor ute. Här är mina grannar. Titta vad fin de har. Oj, där är ju Sara. Där är Sara. Hej Sara! Hallå! Hej hej! Är det bra? Bra! Hej då! Det är min granne Sara. Hon är mycket snäll. Titta vad fin de har. De har ljusslingor också. Och fina figurer. Vi kan komma och titta på figurerna lite närmare. Jättefina. Ljusslingor. Och julfigurer. Mycket fint. Jättevackert. En ljusslinga. En ljusslinga. Det är små lampor. En liten lampa. Många små lampor. En ljusslinga. En julstjärna. 2 julstjärnor i fönstret. Julstjärnor. Ljusslinga.
Det är en ljusslinga på balkongen. Titta vad vackert. Mycket vackert. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Vi ses snart. Hej då!